Jag har ju haft många människor som har sagt till mig att nej, men jag tillber ingen och nej, jag lägger inte något andligt i detta, utan det är bara fin gymnastik. Jaha, undrar man då, om det bara är gymnastik, då är det kanske inte yoga. Jo, säger de, det är yoga, men det är ändå bara gymnastik. Ja, men säger jag, yoga betyder förening. Och det innebär att man förenar sig med någon kraft som man inte ser och som finns där. Det betyder namnet yoga. Sen vad man själv tycker, tänker och så vidare, spelar inte andevärlden någon som helst roll. Lika lite som jag kan bestämma att mitt hjärta ska slå om en halvtimme, lika lite kan en människa bestämma att andevärlden inte ska gå in i den människan och sen styra och påverka den människan. Behovet av ett lugnare tempo och av att stanna upp och reflektera har gjort att mindfulness, yoga och meditation har ökat i popularitet de senaste årtiondena. Även i den lilla finlandssvenska staden jag bor i erbjuds ett 30-tal kurser av meditation och yoga i kvällskursernas terminsutbud. Av hela grävandet inom New Age var detta delen jag kanske visste mest och samtidigt minst om. Så många av mina egna vänner och bekanta utövar yoga, men endast som gymnastik. Och häromdagen hade en av dem postat på Instagram hur hon lindrade sitt magont med hjälp av meditation. Att metoderna har sina rötter i österländsk andlighet förnekar knappast någon. Men frågan vi behöver ställa oss, och som så många hävdar, är om det går att separera rörelserna och metoderna från dess andliga ursprung. Yoga är en form av hinduisk meditation. Och i all asiatisk religion så handlar det om att man ska få bort döda det mänskliga i en. Mänskliga känslor som jag nämnde tidigare, kärlek, glädje, sorg, hat och så vidare. Allt det ska bort. Det ska bli tomt. Och man ska förenas med en osynlig energi i kosmos. Så det handlar om att döda livet för att leva döden. Det får man inte veta när man går en yogakurs här i Sverige. Man får inte veta den andliga bakgrunden. Men som hinduerna själva säger, det finns ingen yoga utan hinduism och ingen hinduism utan yoga. Yoga är alltså inte gymnastik eller en metod för att hålla kroppen i god form, som det så ofta marknadsförs. Gertrud skriver i sin bok Ni ska bli som Gud att yogans företrädare menar att det är viktigt att vi inser vår egen inneboende gudomlighet och utvecklar den, och det kan vi göra med hjälp av yogan. Ordet yoga betyder förena eller binda samman och har ett helt igenom andligt syfte. Att bli förenad med den osynliga kraften i universum som man kallar för Brahma och sedan efter många återfödslar uppgå i nirvana. De olika mantran som man använder sig av är ofta namn på hinduiska avgudar. Själva ordet mantra är en sammansättning av två ord. Man, som betyder sinnet, och tra, som betyder befrielse. Alltså sinnets befrielse. Målsättningen med denna typ av meditation blir således att göra sinnet så tomt att det blir lättare att öppna sig för den andliga verklighet som ligger bakom. Min gudssyn var den att jag visste att Gud fanns. Jag hade som sjuåring kommit till en söndagsskola. Och i söndagsskolan så fick jag höra om Jesus. Jag fick inte höra hela vägen om varför han korsfästes. Så jag visste
att Gud var där någonstans, men jag visste att jag behövde söka honom för att finna honom. Och det gjorde att jag började med transcendental meditation, TM, på 70-talet. Och då var jag ungefär 21-22 år gammal. Detta höll jag och några andra vänner på mig 2 år. Och vi fick uppleva, man fick då uppleva lite harmoni, tyckte man. Det blev lugnt och stilla omkring en när man satte sig ner och upprepade ett mantra man då i all hemlighet fick av den här Guru Maharshi, har jag för mig att han hette. Men till slut så tröttnade vi efter 2 år och ville gå vidare, för vi kom inte så långt, tyckte vi. Och där började sedan mer avancerade saker. Var ju egentligen kristen till jag var i typ 14-15 år eller något sånt där, kan man säga. Men sen så fick jag ju den här frågan med då i mitt sinne. Liksom, hur vet jag att det här är sant? Har jag verkligen haft en sån tur så jag har fötts rakt in i sanningen? Vad hade hänt om jag hade fötts i Indien? Hade jag varit kristen då? Det har ju bara med liksom vad man blir född att göra, tänker jag. Kan jag verkligen så jag trodde inte riktigt på den högvinsten på något sätt då, va? Så min stora fråga var egentligen, vem är du, Gud, liksom? Vem är du? Är du Jesus eller vem är du? Jag var ju helt öppen, tänkte det kunde ju vara jag som var Gud ju. Men det trodde jag inte själv på, va? Men jag var helt öppen sådär. Jag tänkte det att det är inte säkert att världsreligionerna har rätt heller. Så jag sökte ju, kan man säga, enkelhet. Men sanningen, det var det som var det stora jag var ute efter. Och då tänkte jag, det var inte egentligen vad som kändes bra, utan det var ju vad är sanning liksom, vad är sanning? Sen tror man att i ryggslutet ska det finnas en energi som kallas för kundalini, som ligger ihoprullad som en orm i ryggslutet. Och den här ormen ska väckas genom att man mumlar mantran och att genom att man gör de här rörelserna, så ska den här ormen väckas och den ska resa sig genom människans olika chakran, och den ska helst upp i huvudet, och ovanför huvudet ska den här ormen ta sig. Man kallar det här för kundaliniresning. Och får en människa en kundaliniresning, vare sig den börjar här nere någonstans eller man har fått upp den här ormen längre upp, ja, då är den människan utslagen. Hon kan inte längre fungera som en normal person, för hon blir övertagen av så mycket konstiga känslor och upplevelser att hon inte längre kan sköta ett vanligt liv. Och får man den dessutom ända upp dit, då, ja, det är bara Jesus som kan lösa en människa från det här. Vi kom ju efter de här TM-meditationerna, så kom vi till en grupp i Köpenhamn som hade då en guru från Indien som var 16 år gammal. Och då påstod man ju att han var liksom en mycket, mycket hög varelse, och inkarnationsmönstret fanns ju där också. Han var ju då inkarnerad som den högsta, ungefär likt Gud, om man inte rent av var Gud. Vi köpte månadskort på flygbåtarna som gick mellan Malmö och Köpenhamn och åkte in 3 gånger i veckan och satt i satsang, undervisning. Och då fick man ju lära sig mycket om kroppsställningar som idag bara heter liksom yoga. Och man fick lära sig att olika kroppsställningar betydde olika saker. Och ledde in en i en disciplin som gjorde att man skulle kunna stilla sinnet så att man kunde avancera i meditation. Och nu handlade det inte om att vi fick något mantra, utan här handlade det om att genom att kontrollera andning, kroppspositioner, tankar, och så skulle man då sträva efter att se ljuset i universum. För när man började se ljuset och höra ljudet, och närmade man sig Gud ungefär. Det här höll vi på med
väldigt länge tills det var dags att vi skulle bli invigda, hette det. Något som puttade ut mig mycket, det var när jag gick på högstadiet i nian, så var det lite ängslig, som många kanske i den åldern tyckte det var förskräckligt att tala offentligt inför klassen. Då trodde jag skulle typ dö och sånt då. Så jag var ju som jätteskraj för det då. Och då pratade jag med min mor om det då. Och hon tog med mig på sån här TM-meditation då. Transcendental meditation. Och hade hört det. Hon hade någon kollega som sa att det var bra liksom. Jag höll på med det. Min mamma höll på med det. Men hon upplevde ju liksom att hennes typ döda släktingar kom och såna grejer när hon höll på med det. Så hon vågade ju inte hålla på med det. Så hon slutade med det. Men jag fortsatte ju med det och hade inga såna där upplevelser, obehagliga upplevelser. Och sen övergick jag till att inte just det mantrat där, utan jag tog ett annat mantra. Så jag fortsatte att be på det och sen har jag ju bett mer buddhistinriktat. Jag bara hade någon prick på väggen och satt och tittade på. Men det var ju en inkörsport kan man ju säga då. För då fortsatte jag ju bara liksom med andra saker efter det då. Jag var ju väldigt nyfiken på vad en invigning innebar. Och det innebar då att det skulle komma mahatmas från Indien. Och det var de som skulle inviga oss. Och de skulle då få allting att lossna så att man blev fullständigt fri att lämna kroppen, att bli ett med gudskraften i universum och så vidare. Mahatmas kom ut 9:00, punktliga faktiskt, och där stod en 40-50 personer och jag själv också. Och jag förstod inte att i den stunden hade jag Herrens beskydd. För en av de här mahatmas bara pekar på mig och säger, not you. Man ifrågasätter inte så höga personer, det gör man inte, det kan man inte. Utan jag tröttställde mig med att om 14 dagar fanns en ny chans. Och det upprepade sig exakt samma sak. Det var lika kallt och jag var ensam. Men jag stod där bland 40 andra. Och samma sak upprepar sig, not you. Och då blev jag verkligen ledsen och grät när jag gick till flygbåtarna. Och jag förstod inte att Herren höll sin hand över mig och stoppade detta. Därför att på den tiden så var det inte känt med kundalini. Det här kallades för de esoteriska hemligheterna liksom. Och det var vi fullt medvetna om att det som skedde i en initiering, det fick man inte lov att yppa eller tala om eller någonting. Och det naturligtvis väckte ju ännu mer nyfikenhet. Men jag har ju förstått i efterhand att det handlade om kundalini och att man hade blivit demonbesatt om man hade gått igenom en sån här invigning. Lillebill berättar om hur metoderna från början var hemligheter. Bara de invigda fick ta del av den verkliga betydelsen. I dagens samhälle där yogan erövrar gymnastiksalarna och mindfulness tar stegen in i skolorna bör vi fråga oss om vi faktiskt vet den verkliga betydelsen. Eller är vi fortfarande oinvigda i hemligheten? Metoden är framsprungen ur det sjunde steget i Buddhas åttafaldiga väg samt ur vipassameditationens olika steg. Slutmålet är igen att upptäcka sin egen gudomlighet. Enligt mindfulnesscenter.se ökar förmågan att fokusera och hantera stress, tidspress och de höga krav som skolan ställer på eleverna. SVT Nyheter rapporterar i januari 2020 om en skola i Västsverige som sett otroliga resultat efter att det infört 10 minuters mindfulnesspass i schemat om dagen. Men Gertrud ställer en intressant motfråga i sin bok Buddha eller Kristus. Med mindfulnessövningar och meditation försöker man ta sig an symptomen, oro, ångest och stress. Men vad gör man med orsakerna till symptomen? Inom buddhismen räknar man inte med en allsmäktig gud och skapare. Inte heller i mindfulness-litteraturen finns det antytt att vi är Guds skapelse och ansvarar för våra liv inför honom. Vad som lyfts fram istället för Gud är teknik. Det gäller att hitta de rätta teknikerna och att ständigt träna på dem för att bli av med problemen och ångesten för stunden i nuet. Inte tänka bakåt, inte tänka framåt.
Tidningen Dagen hänvisar i en artikel från mars 2020 till en intervju gjord av Stockholms-tidningen Mitt i, där en kyrkoherde menade att yogan är till för människor som vill fokusera och komma i kontakt med sig själva. Varje människa består av kropp, själ och ande, så det är inte strid med något kristet förhållningssätt. Det känns ju bekymmersamt att en präst säger så här. Det tyckte jag var tråkigt att höra. Att man argumenterar på det sättet. Om man tar reda på vad de som har utövat yoga i många år säger, och där källan finns borta, exempelvis inom hinduismen. De säger ju själva att det går inte att skilja yoga ifrån österländska religioner. Det är en del av det. Och att säga då att bara för att man påstår då att det är hela människan som berörs, det är ju ett klassiskt sätt då att blanda in okkultism inom kristenheten. Man menar att det är helheten vi sörjer för. Och människan består av ande, själ och kropp. Problemet är att det är en annan bild och ett annat förhållningssätt om ande, själ och kropp som kommer ifrån yogans rötter, från hinduismen och andra grunder. Bibeln är väldigt tydlig med att ande, själ och kropp är helhet i människan. Människan är inte en ande som bor i en kropp och har en själ, utan människan är en helhet. Och hela människan berörs av försoningen på Golgata kors. Men det är en helt annan, Bibeln har en helt annan beskrivning av hur ande, själ och kropp förhåller sig till varann och hur människan förhåller sig till Gud än vad som kommer via yogan som då har hinduiska rötter. Så bara för att man påstår sig adressera samma problem så innebär det inte att lösningen är identiska. Yoga är inte så oskyldig som det låter. Vi kan använda oss av friskis och svettis hellre om vi vill träna kroppen. För där ska det normalt inte finnas någon andlighet som man hänvänder sig till. Men just det är det här andliga inflytandet som kan bli väldigt skadigt i längden. Det är som en man nere i Danmark, en professor, han sa så här om de som gick på yoga, att de fick med sig mera hem än de hade betalt för. De fick den här andligheten. Och kundalinresning kan man få genom meditation och genom kampsporter. Till exempel olika former av kampsporter eller de här mjuka sporterna, qigong och tai chi. Till exempel kundalinresning kan komma av det också. Därför att man söker i alla de metoderna, söker man kontakt med en osynlig energi i kosmos. Och det ger resultat, det här, faktiskt. Enligt en pågående studie som leds av Katarina Plank, docent i religionsvetenskap vid Karlstads universitet, erbjuder 8 av 10 församlingar i Stockholms stift regelbundet allt från yoga till zen-buddhistisk djupmeditation och qigong. Världen idag rapporterar i januari 2022 hur biskop Andreas Holmberg inte ser behov av att avlägsna österländska praktiker från kyrkan. På frågan om det inte kan leda till religionsblandning svarar han: den risken har funnits i alla tider när kristna anknyter till nya seder för att visa på Jesus. Men den största risken för alla andliga praktiker i vår individualiserade tid, oavsett om det är yoga eller tungotal eller annan bön, är att det blir inåtvänt navelskådande. Det som kännetecknar kristen andlighet är att det aldrig stannar med mig, utan att det riktas utåt till medmänniskan och den värld Gud älskar. I en annan artikel från Världen idag, som hänvisar till en krönika från sajten HuffPost, berättar Rajiv Malhotra. Han skriver att han som hinduisk yogautövare och forskare håller med de kristna som tar avstånd från att yoga används i kristna sammanhang. Och stämmer in i resonemanget att kroppen inom yogan är ett medel för att nå medvetande med det gudomliga och att detta står i strid med kristen undervisning. Artikeln fortsätter att beskriva hur en grupp i USA, Hindu American Foundation, för ett par år sedan startade en kampanj för att återta yogan som man menar att väst försöker sekularisera. Jag tror att det finns 2 begrepp åtminstone som är viktiga. Det är öppenhet och tydlighet. Öppenhet och tydlighet.
Så att det inte blir så att vi blir så öppna mot medmänniskorna att vi tolererar allt och tar in allting. Och det finns det är liksom högt i tak, men det finns ingen golv så att säga. Eller en sån tydlighet som blir så hård och dömande att det skjuter bort människor. Utan just den här balansen mellan att möta människan där hon är, med alla de frågor hon är. För inom nydanandligheten så är det ju sökandet som är det utmärkande. Och ibland nästan också så att man kanske inte vill finna utan man vill söka mera. Att det är mer populärt att säga att man är sökare, mindre populärt att säga att jag har funnit någonting. En öppenhet mot människan och hennes frågor och funderingar och nöd. För det är oftast nöd det handlar om. Ett rop efter mening i livet, trygghet, frid, kärlek. Så öppenhet, men sen också tydlighet. Att vara tydlig med vad det kristna budskapet är. Det finns inget annat namn genom vilket det kan bli frälst än Jesus Kristus. Och till det hör då också det. Att ska vi kunna möta en medmänniska så behöver vi först bygga ett förtroende. Först relation. Sedan, när det finns liksom öppenhet, så då kan vi ge svaret och vårt budskap. Att kommer vi med budskapet och det inte finns någon relation, så då blir det att slå människor med Bibeln i huvudet, så att säga. Och då ryggar människor tillbaka. Det är för att man då är så rädd för alla auktoriteter, så att säga. Kom inte hit och säg någonting. Men har man byggt en relation, så då är det helt annat. Så åtminstone det är en ledkärna, tycker jag, för församlingen när man vill möta människor. Öppenhet mot medmänniskan och vara tydlig i budskapet. Problemet som jag kan tycka ligger till grund för hela yogadebatten är människans vilja att bestämma själv. Och att vi väljer att blunda för det vi inte vill att ska finnas där. Ingen ska få säga till oss vad som är rätt eller fel. Och om man väljer att se yogan som endast en träningsform, då ska ingen annan få komma och säga att det är något annat. New Age mening att auktoriteter tillhör den förra tidsåldern fungerar väl även här. Men för dem som verkligen hängivit sig till yoga, meditation och liknande, gav det resultat de sökte. Man tror att man får kärlek. Man träffar ju dessutom många trevliga människor när man håller på med sånt här. Man tycker att man får ett större medvetande. Ens medvetande växer. Man tycker att man får mycket större insikter om både livet, jorden och universum. Och att det finns, det finns osynliga krafter som man tillber. På ett yogapass så inleder man ju det med vissa rörelser för att göra solhälsningen till exempel. Och solhälsningar finns med olika sorters rörelser. Så att man kan lansera yoga och påstå att det inte är något religiöst eller andligt. Det är mycket, mycket, mycket märkligt. För det är i allra högsta grad tar man i kontakt med den osynliga världen. Jag tyckte ju att jag fann ju ingenting i mitt sökande. Jag gjorde ju inte det. Viktigaste frågan var ju det. Vad är sanning? Vem är Gud? Hela tiden. Så mina studier och allt. Det har ju alltid kommit i andra hand. Allting har kommit i andra hand. Utan det har alltid varit, liksom, man kan säga, lämnade Jesus i tonåren och sen så letade jag efter honom hela ända tills jag fann honom igen, eller han fann mig när jag var i 30-årsåldern. Så det var ju så det gick till. Så jag blev ju aldrig, även om det var liksom lite sensation kanske mer, om alltså man säger det jag har upplevt, liksom exotism och sensation och lite sånt där, så har det liksom mötte det ju inte min längtan och mitt sanningsanspråk alls ju. Jag fann ju liksom ingenting. Jag tror att yoga och qigong och alla de här grejerna, akupunktur och allt sånt, att det har ju en andlig, liksom, det är fel ande helt enkelt. Det är det. Och det är liksom, man försöker få det till bara att det är gymnastik och det är bara något fysiskt, men det tror jag ju inte
Och det är ju bara för, apropå yoga, det är ju bara att fråga han mod i Indien eller någon i Indien. De är ju jätteglada för att vi håller på med så mycket yoga. Om man frågar honom, ja, är det gymnastik det här med yogan? Han skrattar ju bara då, tycker jag, men det är vår religion detta, ja. Så det mörkas ju i vårt Sverige eller i vårt samhälle nu. Man liksom tiger ihjäl andliga på något sätt. Djävulen finns inte, anda finns inte, utan ja. Så folk luras in i det. Jag tycker det är hemskt. Speciellt med små barn liksom, man ska hålla på med yoga och grejer i skolan för att man ska bli lite lugn och sånt där. Det blir ju som lockas in i hinduismen helt enkelt då. Alltså problemet är ju att man inte blir medveten om vad som sker med den, därför att man blir in. Det är som att gå in i en centrifug. Man bara tycker att man utvecklas. Man tycker att man får ett helt annat medvetande. Man kan helt plötsligt läsa andra människors tankar nästan och förstå innan de har sagt någonting vad de tänker säga. Det känns som om man har kontroll över både sig själv och världen på något underligt vis. Man blir sådan i sitt sinne att man absolut, det är som att man blir förblindad. Man kan inte se att man i själva verket är på väg ner för en utförsbacke som hamnar i mörker. Och det är så underbart att till exempel få säga till New Age-are: du, vi tror inte på någon opersonlig energi i kosmos. Vi tror på en levande Gud som blev kött och blod och som vet vad det är att vara människa och som förstår dina och mina problem och villkor här. Det är en levande person vi vänder oss till. Om man då ska meditera på asiatiskt sätt, så ja, man ska tömma allting här då. Men att meditera ur kristen synpunkt, det är att begrunda Guds ord, tänka på Guds ord, tala till en levande person och få kontakt med en levande Gud som älskar en, som förstår en. Det är skillnad. Men jag får ibland när jag har att göra med före detta New Age-are, de kör med den där gamla vokabulären om energier. Energier hit och dit. Jag brukar säga: säg inte det här med energi en gång till, därför att energi, det är detsamma som Gud för dem. Utan vi tror inte på en opersonlig energi, vi tror alltså på en levande Gud som älskar oss. Så när vi mediterar i kristet sammanhang, då begrundar vi Guds ord. Jag försöker undvika ordet meditation, för det är så belastat idag. Utan man tänker på Guds ord, man låter det sjunka djupt in i en sinne och man talar till en levande Gud. Det är skillnaden. En av de svåraste utmaningarna Herren gett oss kan jag tycka är att förmana varandra. Att påpeka att någon är inne på fel bana. Att den de går på nu leder bort från Gud. För precis som Boris säger kan det så lätt bli fel och personen reagerar med att trycka undan ännu mer. Men yoga hör inte hemma i kyrkan. Lika lite som det går att förneka dess ursprung eller syfte. Och som församling behöver vi ta oss en tankeställare. Hur kan vi, genom våra liv, visa på Guds kärlek och frid?